41 och 71. Summan av 3 på varandra följande heltal är 114. Så till exempel, jag ska bara skriva 1, 2, 3. Det är på varandra. Det betyder det. Okej? Så till exempel jag säger att min första är x. Den nästa bara x plus 1. Och den här är x plus 2. Okej? Det här är bara exempel. Det är 1, 2, 3 som jag har skrivit där. Eller det kan hända att den andra är x. Och det här är x minus 1. Och det här är x plus 1. Eller den tredje kan vara x. Och det här är x minus 1. Det är x minus 2. Och allihopa dessa är, ska vara 114. Skriv en ekvation till situationen, vilka är talen. Så om vi adderar det plus, plus där. Så då kommer du få 1, 2, 3, 3x addera med 3. Det är lika med 114. Den för andra, det är också lika med 114. Vi adderar. Då får vi vara 3x är lika med 114. Och den här också till 114. Addera där. Jag glömde där att skriva. Addera där. Så har vi 3x. 3x minus 3 är lika med 114. Okej, ska vi prova om vi får exakt samma siffra som vi har gjort här. Det är tre möjligheter. Och det första möjlighet har jag, skriver jag med rätt. Eller det kanske det inte är. 3x är där med 3 är lika med 114. Så subtraherar jag båda led med 3. Så har jag 3x är lika med 111. Dividera med 3. Dividera med 3. Så x är lika med 9. 3. Och sen har vi 2, 21. Det är 37. Alltså det betyder att den här är 37. 38. 39. Den andra, den här, läser jag med grön. Så är 3x är lika med 114. Dividera med 3. Dividar med 3. Här är x är lika med. Där är jag 3. Och då har jag 2, 24. Det är 6. Nej. 8. Förlåt. 8. Så det vill säga min x är 38. X plus 1. Det är 39. Och det här är 37. X minus 8. Ska läsa den andra, den sista nu då. Vi har 3x. Subtraherar med 3 är lika med 114. Någon ringde. Vi fortsätter. Om vi adderar båda led med 3. Med 3. Så har vi 3x är lika med 117. Dividerar vi båda led med 3. Dividerar vi båda led med 3. Så får vi x är lika med 3. Sen har vi 2 igen. 27. Det är 9. 39. Så x är 39, x minus 1 är 38, x minus 2 är 37. Den som jag vill påpeka här är att det spelar ingen roll vilken ordning som ni vill ha. Vill ni börja med x, det går bra. Alltså det första talet är x, det går bra också. Ni får exakt samma om även i mitten. Där x är första talet, eller x är andra talet, eller x är tredje talet. Ni kommer att få exakt samma siffror. Så att när du adderar dem, då blir det 114.